Nu är det dags att ge information om Spookyman 23. Yes. Då är det dags att ge info om 1 oktober då. För att 1 oktober så börjar ju mina läskiga Halloween-videos. Jag kommer här med denna mask jättemycket i år. Ja, för jag älskar Halloween och det. Så att jag kommer med den här masken i mina Halloween-videos. Och det är ju inte alls långt kvar tills mina spökvideos börjar nu. Spooky Month har premiär 1 oktober. Och det är ju väldigt, väldigt snart. Kan man säga. Så att ja, det ska bli riktigt härligt att börja med Halloween-videos igen. Så att ja. Så det är väldigt, väldigt snart. Så börjar Spooky Month igen. Oh yes. Är ni redo för 1 oktober? Jag är redo. Det är många som inte är redo för Spooky Month. Jag fattar inte varför. Det som är så roligt. Jag har lite slem nu i munnen. Ja. Så då informerar jag er om 1 oktober. Är ni redo för 1 oktober? Det kommer en Halloween-video just nu. Sen så börjar de riktiga. Förlåt att det är lite slem i halsen. Lite slem i munnen bara. Lite saliv. Så att ja. Så Spookman börjar som vanligt 1 oktober. Och håller på till 31 oktober. 1 oktober, det var ett konto som sa att det inte är sant. Jo, det är sant. Det har det varit varje år. Förutom 2015 typ. Så är ni redo för 1 oktober? Det är jag. Och sen kommer är ni redo för Spookman 2023. Det kommer ju typ varje år. Är ni redo för Spookman? Det kommer ju typ varje år. Ja. Då kommer det en Halloween-musik. Och sen startar det på riktigt. Yes, men först ska vi köra massa. Först ska det vara lite vanliga videos. Och sen är det premiär. 1 oktober. Och då har jag ändrat min kanalbild också. Jag har en sneak peek på min kanal. Hallå, min bildkanal. Hur min bild på kanalen kan se ut. Jag kan ta ett foto så får ni se. Jag ska ta en bild. Nu har jag klickat på en bild här. Så ska jag fota er då. Och så får ni en sneak peek på hur det ser ut. Ni får en sneak peek på hur bilden ser ut nu. Alltså på hur det kommer se ut nu. Hur min kanalbild kommer se ut nu i Halloween. Ni ska få en bild på hur min kanalbild ska se ut nu. I oktober. Och den kommer se ut så vid Halloween. Min kanalbild kommer ändra så här. 1 oktober så är det den här grejen. Spooky Month. Så här ska min kanalbild ändras i slutet av september. Slutet av denna månad så ska den här bilden fram. Så i år är det lite extra läskig kanalbild. Så att ja, jag försöker göra det lite läskigt för varje år. Men det är svårt ibland. Ja, nu ska jag bara ta bort bilden. Jag behöver inte spara den här. Så. Ja, men är ni redo? Jag är jättetaggad för Spooky Month 2023. Och nu i början på september ska jag, om någon... några dagar så sätter jag igång det dekorera. Jag Halloween-pyntar redan i september. Redan bara för att vara ute i god tid. Så då kommer det en läskig video till. Sen börjar det på riktigt. Yes. Då tackar jag för den här videon. Så jag gillar och kommentera, prenumerera. Spring på något som sen i andra video. Och så här som studie. Det kommer en massa roliga Halloween-videos. Dekorationsvideo och allt möjligt. Och kanske Halloween-historie-video. Ring hemsök nu med. Ja, vi ses.